Hej och välkomna till veckans 3 snabba som tar en titt på bolagen som inte riktigt har hängt med och branscherna som ska ta nästa stora snabba lyft. För i en konjunkturcykel och när man kommer så sent som vi ligger just nu så börjar det här med relativvärderingar bli intressant. Om man börjar titta på, men varför har ingen köpt det här bolaget? Varför har folk glömt bort den här branschen? Det är förstås farligt för det finns ju ofta ett skäl bakom. Men det kan också vara intressant att se var finns de relativt sett spännande möjligheterna som är kvar för oss investerare när vi redan har haft 7 års uppgång. Det handlar veckans 3 snabba om. Vad kan vi tänkas titta på då? Men om vi börjar med det som har gått väldigt bra så har ju senaste året varit industrins stora återkomst och även finanssektorn har fått ett lyft vartefter man har fått lite högre räntor, säkert i bankerna har ju gynnats av det. Inte för mycket dock så att de har skadats utan bara lite lagom. Det har ju varit den här Trump-traden och den här reflationen som alla har räknat med. Och den sägs ju ha bromsat in lite och de värderingarna har kommit upp väldigt snabbt och väldigt mycket. Särskilt i industrisektorn som jag skrev om i ett annat inlägg som jag också länkar om till under dagens film. För vilka är det då som har åkt i kapp? Tittar man på USA så låg techsektorn väldigt länge efter men den har gått väldigt bra och har faktiskt återtagit kommandot och rusar på riktigt mycket. Får man något liknande i Sverige? Det skulle till exempel kunna vara en vändning i Ericsson då i så fall. Eller något av andra techbolag. Nu har ju Ericsson en del egna problem men det har varit inte rört sig lika mycket i Sverige som det har gjort i USA. Eller i Europa heller för den delen. Och andra sektorer som har halkat på efterkälken det är egentligen handel och service. För att det här året har tillhört det senaste året industrin och finans sagt och då måste det ha någon annan ha fått stå tillbaka. Och det har varit konsumtionen och det är lite konstigt för konsumtionen går egentligen ganska bra men det finns en diskussion om e-handelns genomslag och det finns en diskussion om att man börjar se slutet på konjunkturen i bilköp i USA och liknande. Så att det finns en del så här inlagd oro. Men om man får en återhämtning där man får en förlängd tro på att den här konjunkturgången håller i sig. Ja, men då skulle ju faktiskt service, handel och förstås tech kunna vara intressanta alternativ. En liten annan metod som är lite mer bottom-up och lite mer inriktad på bolaget är att sitta och leka lite med någon screener som börsdata för att försöka hitta bolagen som fortfarande har mer att ge. Jag gjorde så här att jag la in att bolagen skulle ha ökad omsättning, de skulle ha ökad vinst, de skulle ha en fin avkastning på lång sikt, de skulle därtill ha kunna finansiera sina egna investeringar och helst skulle de inte vara allt för dyra. En ganska svår utmaning. Och när jag la in det här, det som trillade ut då var lax. Det verkar som att laxindustrin, den är ju lite beroende av andra saker än konjunkturen. Bland annat hur det ser ut med tillgången på lax och ungefär som en råvara om det har varit laxpest eller hur det går för de här nya odlingsinitiativen att odla på land. Det finns många fina laxbolag i Norge att leta efter och titta på. Vi har haft Marine Harvest som vi har haft i portföljen, vilket jag tycker har varit ett jättefint bolag. Tittar man på de här bolagen just nu så ser man att de har rört sig lite i en egen konjunktur. De har landat lite efter att ha gått väldigt bra ett tag och kanske kommit ner till nivåer där det kan vara värt att titta på dem igen. Ett tredje sätt att ta sig an problemet är att titta på bolagen som har legat runt index det senaste året men som ändå växer, är stabila, har en lång historik. Och jag la in några data för den typen av bolag också. Och det här var det som trillade ut då. Här ser man att det är många gamla bekantingar och det är många som har blivit ganska dyra. Men det är klart att i den här gruppen bolag som på något sätt har legat i klungan när man tänker ett cykellopp eller sånt där skulle det kunna finnas bolag att fördjupa sig lite i. Jag är själv sugen på att titta mer på Indutrade till exempel. Så det här var 3 olika sätt att fiska upp bolagen som har kommit efter eller investeringarna som finns kvar på en redan het börs. En annan metod är att vänta in att det kommer något bättre eller att bara ligga kvar och köpa det man brukar köpa förstås. Hörrni, vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla. Och sen vet ni ju, är det någonting jag verkligen uppskattar så är det om ni vill skänka en slant till min insamling till FNs barnbyar. Den gör skillnad.